Nu följer nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Allesammans välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen, idag med nummer 137 och datumet 29 november 2021. Jag heter som vanligt Maria Selander och min sidekick är som vanligt Ingrid Karlqvist. Hallå, hallå, här är jag. Vi såg det komma, Ingrid. Ja, vi är ju några som har gjort det genom åren och vi tyckte båda att det var himla kul och lite sådär härligt fräckt av Sverigedemokraterna att ha det som sin slogan på landsdagarna. Vi såg det komma. Vi vet ju alla att det då syftar på Stefan Löfven som inte såg någonting komma. Ja, och Jimmy Åkesson höll ju sitt tal då, stora tal på Sverigedemokraternas landsdagar i fredags var det, va? Eller var det i lördags? Och vi ska se en liten snutt av det senare. Vi tyckte det var ganska bra. Han var glad och positiv och energisk och det är ju inte så konstigt för de har ju lite vind i seglen just nu, Sverigedemokraterna. Det var många kängor åt sossehåll från Jimmy som vi tyckte var lite kul. Släck lamporna, ja, ge tusan i att dammsuga, använd inte torktumlaren, frys gärna ihjäl. Ja, i eftermiddag blir det nämligen elprisrekord, så vi vill bara varna er lite. Helt sjukt är det, men vi ska strax prata om det. Och så ska vi se ett litet klipp med en Anders Ygeman som är så pinsam eller cringe som ungdomarna säger att jag nästan inte klarar av att se det här klippet, men vi måste ändå visa det för er. Ja, det är på gränsen. Ja, vad är det som händer nu med det här med elpriset, Ingrid? Jo, förstår du, det är den här förbenade globala uppvärmningen som ställer till det. Eller vänta nu här. Det är den globala nedkylningen kanske. För att i Norrland så har de fått rekordkyla. Så vi pratade för några veckor sedan om att de har gott om billig el i Norrland. För de har ju sin vattenkraft. Men nu har det frusit. Nu har älvarna och allt det här vattnet som ska rinna igenom där. Det har frusit. Så att de har också elbrist. Så att i eftermiddag blir det superdyra elpriser. Det kanske håller i sig längre än under eftermiddagen, men man tror att det kommer att bli ett rekordhögt pris i södra Sverige som är då typ strax över Stockholm och neråt. Där kommer en kilowattimme att kosta 270 öre. Det kostar i snitt 270 öre. Och i norr 240 öre. Men under månads eftermiddag väntas elpriset stiga ytterligare i Sverige, i södra Sverige och mellan Sverige till över 4 kronor per kilowattimme mellan klockan 17 och 18 och i norra Sverige till över 3 kronor. Så kanske inte sätta på torktumlaren eller börja dammsuga eller diskmaskinen eller någonting just i eftermiddag. Eller duscha eller framför allt inte tanka elbilen om ni har en sån, för det såg jag någon siffra på att det är en full laddning av en elbil kommer under den här perioden att gå på 400 spänn mer än vanligt ungefär, 300-400 mer än vanligt. Mer än vanligt och det är ju dyrt redan från början, yeah. Då, va? Nej, alltså man kan ju liksom lite galghumoristiskt skratta åt detta, men jag är faktiskt väldigt orolig, Ingrid, därför att
Vi har ju ett litet hus och det är ganska gammalt och det är inte så tätt och det är lite svåruppvärmt. Vi har en sån här luftvärmepump som står för liksom största delen av uppvärmningen, men vi har också tyvärr lite grann direktverkande el och det är ju helt värdelöst. Så vi försöker använda den så lite som möjligt, men vi kan ju inte ha hur kallt som helst här inne. Vi har ju ändå en liten pojke på 9 år som bor här och han kan ju inte, just nu är hans rum typ det enda som är uppvärmt. Ja. Och så har vi då luftvärmepumpen igång. Men om man försöker hela tiden tänka på och så här, stänga av alla lampor och allting. Men den elräkning som jag betalade denna månaden var, och det är i för sig sophämtning och sånt också. Redan nu var den på typ 3000. Mm. Och då var elpriset på ungefär 1 krona. Om du då, ett litet överslag där ger ju vid handen att nästa månad så kanske vi får en elräkning som är dubbelt så hög. Ja, det är fruktansvärt. Och jag menar, den främsta anledningen till att det ser ut som det gör, det är ju att man har stängt ner fullt fungerande kärnkraftverk. Och nu är det många som skriver på Twitter, öppna Ringhals 1 och 2 igen. Så jag kollade. Och alltså, den första man stängde, det var faktiskt Ringhals 2, frågar man inte varför. Den stängde man den 30 december 2019 och Ringhals 1 den 31 december 2020. Så det är ju bara 1 och 2 år. Eller 2 och 3 år. Nej, 1 och 2 år. Men man kör ju då fortfarande 3:an och 4:an med säker och stabil elproduktion i flera årtionden framåt, skriver Vattenfall. Men då är ju frågan, skulle man kunna starta 1:an och 2:an igen? Mm. Ja, det kan man göra. De är ju, det är ju så kort tid sedan. Alltså det har ju stått och begat igen så att säga. Och man får väl tänka att Vattenfall en dag tänkte, det kan ju bli en regering utan miljöpartistiskt inflytande. Så jag antar att de har underhållit detta. Och då såg jag den gamle domaren Christer Thelin som skrev på Twitter att han hade tagit reda på hur man ska kunna öppna dem igen. Då får man nämligen, det finns en bestämmelse i kärntekniklagen från 1984. Och tar man bort den där det står så här, en permanent avstängd kärnkraftsreaktor får inte återtas i kommersiell drift. Och detta konsoliderades då 2010. Och då säger han att om man bara bestämmer sig för att ta bort den paragrafen så kan man ju göra det igen. Och sedan liksom måste man ju då se till att man får dit statliga medel och så. Men så att det är ju intressant och det vore ju, vi ska prata om Magdalena Andersson sen, men påminn mig då om att jag säger om hur, alltså det här med att Miljöpartiet försvinner, hur det kan påverka många politikområden. Mm. Ja, som sagt, var Ringhals 1 och Ringhals 2 finns och var fullt fungerande och kan startas upp igen och det här möjligen kan kanske bli en valvinnare för någon om man pushar det. Ja, för det blågula blocket vill ju dra igång mer kärnkraft. Alltså det här och det enklaste är ju att starta fullt fungerande, nyligen nedstängda reaktorer. Alltså ska man bygga nya, vilket jag tycker också man ska göra därför det är så mycket bättre teknik nu för tiden. Men det tar ju ett antal år och vi är i akut behov av energi i det här landet. Ja, precis. Och framförallt är det ju södra Sverige. Nu är det ju flera oturliga saker som samverkar här. Det är ju framförallt nedstängningen av kärnkraften. Hade vi haft den så hade vi inte haft några problem i vilket fall. Nej. Men när vi nu är så beroende av vindkraft och vattenkraft och det inträffar samtidigt att det blåser inte, vattnet fryser till is i Norrland och de här dammarna är typ nästan tomma för att det har regnat så lite. Och priset på kol ute i Europa bara skjuter rätt genom taket. Då sitter vi i skiten, som det heter. Så är det. Och det, ja, kan man köra det där verket igen i Karlshamn. Ja. Oh ja, och bränna en massa olja. Ja, absolut. Vilket ju är supermiljöovänligt. Men det är ju inte Miljöpartiet säger om ett dugg, verkar som. Dessutom är det svindyrt. Ja, nej, jag blir tokig och jag vet att det här är en fråga som berör många av er där ute. Alla vi som bor i hus får ju en käftsmäll utan dess like.
varje vinter, och det har ju liksom konsekvent blivit värre år från år, men det här året är ju, usch, man får ont i magen. Frågan är om man också skulle kunna starta Barsebäck igen. För då skulle vi göra oss ovänner med danskarna igen. Mm. Men då kan vi bara säga dansk jävla! Som Ernst-Hugo Järegård sa i tv-serien Riket. Men det har ju varit stängt väldigt länge. Så det är frågan om det ens går att starta upp igen. Men Ringhals 1 och 2 hade nog räckt ganska långt, tror jag. Det hade åtminstone förbättrat situationen åtskilligt. Så att, usch och fy, hörni, vi får huttra lite tillsammans i vinter, ser det ut som. Men du, en grej som i alla fall värmer lite grann, det är när man ser bilderna från helgens demonstration mot vaxpass i Göteborg. Det var många som slöt upp. Jag var ju lite sådär fräck och skrev på Twitter här förleden att Svenne Banan vill inte gå ut och demonstrera, men däremot skriva en arg lapp går bra, apropå alla de här JO-anmälningarna då. Men Svenne Banan vågade sig ut uppenbarligen. Ja, det ser ju ut på bilderna som det är betydligt fler än de var i Stockholm förra helgen, vilket ju är lite anmärkningsvärt. Men det har legat runt den här Göteborgsdemonstrationen länge att den skulle bli stor. Och det var med stor glädje vi såg en, vi ska se en liten filmsnutt här på hur det såg ut. Det ser ut att vara många. Frågan är hur många. Det är ju ingenting som mainstream media har lust att redovisa direkt. Sådär. Nej, vad är det Samnitt skriver? Och många fick GT-hypte till. Ja, de har citerat lite tweets och sådär, och då även en faksimil från GP som någon har skärmdumpat på Twitter. För det första så nämner de inte vad demonstrationen handlar om, utan det står bara demonstrationståg stoppar spårvagnstrafiken. Ett demonstrationståg med omkring 400 personer vid Gustav Adolfs torg medförde strax efter klockan 13 på lördagen att spårvagnstrafiken, och så ser man inte riktigt, det är ju en faksimil från en sån här nyhetsnotis. Men en kille som kallar sig Max Martin Skalenius, han skriver löjligt. Från Valand till Kungsportsplatsen är det precis 500 meter. Det skulle alltså vara fler än 400 om det bara var ett långt led med personer, en och en efter varandra. Det gick cirka 4-5 personer i varje rad med kanske en halv meters mellanrum. Då är vi uppe i 2000-2500 minst. Ja, jag tycker på bilderna där det ser ut som betydligt större än ett medelmåttigt första maj-tåg nu för tiden. Absolut. De brukar vara en 400-500 numera. Definitivt. Ja, nej, alltså, det är svårt kanske att bedöma från bilder, men några 400 är det ju inte, och det är så makalöst löjligt att de försöker låtsas det. Tror de att folk har blivit blinda dessutom? Det är bara till att titta på bilderna. Ja, men de kanske inte har några bilder i sina artiklar. Eller så tog de liksom en sån liten pyttebit av det. Och så urfånigt att inte ens tala om vad demonstrationen handlar om. Det är rent tjänstefel. Så journalist kan ju inte skriva om en demonstration som stoppar spårvagnstrafiken utan att tala om vad de demonstrerar mot eller för. Nej, och de demonstrerade ju då alltså för frihet och mot vaxpass. Och det känns ju ändå väldigt bra. Och samtidigt som jag måste säga att jag tycker ändå att det är väldigt, väldigt kul att så många JO anmäler. För det är som du säger, det är mer svenskt att skriva en arg lapp. Men man kan ju också se det som så att leder såna här demonstrationer till någonting? Ja, det är tveksamt. Då ska man upp i 100 000 eller någonting för att det verkligen ska, du vet, göra avtryck. Att tidningarna måste liksom skriva om det och så. Men däremot, JO måste ju faktiskt fatta beslut i den här frågan. Ja, och jag tänker så här, nu har JO säkert fått in ännu fler anmälningar. Det var ju 8000 drygt när vi kollade sist i fredags. Men jag tänker så här, om de 8000 hade stått utanför riksdagshuset,
Då hade ju det, och nu menar inte jag, och jag menar inte att vara dryg på det sättet, jag är inte själv någon sån här demonstrationsmänniska, gå ut på gatan människa och så vidare, men jag hade rätt intressanta diskussioner på Twitter med folk där om huruvida är det lönt att demonstrera och är det inte bättre att verka på det här viset genom anmälningar och så vidare. Man kan ha olika åsikter om det, och det var vissa som menade på att ja, men svenskarna är så fogliga och vi kommer aldrig att komma dit här att man börjar demonstrera i stor skala i Sverige. Men jag är inte så säker på det. Jag skrev att alltså, alla har en bristningsgräns någonstans. Mm. Någonstans så kommer även Svenne Banan nå sin limit. Och, ja, jag tycker inte vi ska använda det uttrycket. Jag tycker det är så förklenande. Vi säger ju det lite med hjärta. Men det... Sven och Svea då. Ja, ja. Du förstår vad jag menar. Nej, men... Jag menar, det ena utesluter ju inte det andra. Nej. Det finns ju folk med liksom olika kynnen. Det är en sort som demonstrerar och det är en annan som skriver JO-anmälningar. Ja. Men en tråkig nyhet i det här fallet. Vi berättade ju för någon vecka sedan om Catherine Austin Fitt som vädjade till schweizarna. För de skulle ju ha folkomröstning igår om vaxpass och restriktioner. Hon vädjade till dem och sa ni är det enda landet i världen antagligen som kommer att få rösta om införandet av vaxpass. Ta den möjligheten, rädda er själva och rädda resten av västvärlden med ert exempel. Så blev det inte. Det blev tvärtom så att 62% röstade ja till vaxpass. Och det är ju mycket, mycket dystert. Och fortsatta restriktioner överhuvudtaget. Och det var ganska högt valdeltagande. 65,7%, vilket är en ovanligt hög siffra. Folkomröstar ju hej vilt schweizarna om allt möjligt. Men det brukar inte vara... riktigt så här högt deltagande. Men jag vill ändå på något sätt inte ta dem i försvar. Men jag kan på sätt och vis förstå det. För tydligen så har de ganska hög smittspridning i Schweiz just nu. Det är det ena. Och de har också precis kört igång med den här omikron-skräckporr-propagandan. Vi ska prata mer om omikron i Sprutnytt. Den nya varianten av covid som kommer från Afrika som vi pratade om redan i fredags. Som nu har fått ett roligare namn än 11529 eller vad den heter från början. Ja, ja, men, nu... jo, men absolut. Men vi ska komma tillbaka till detta i Sprutnytt. Men det är ju så att du får inte stopp på smittspridningen för att folk vaxar sig. Och inte. Så det är hela idén med vaxpass är ju feltänkt från första början. Så att, tyvärr så har ju svenskarna då gått på propagandan som de flesta andra i världen. Jo, ja, jag bara menar att det finns en psykologisk förklaring till varför de röstar som de gör. För det är ju tydligen, de har ganska låg besprutning i landet. Och tydligen är det så att i Schweiz så är folk ganska mycket inne på sådana naturläkemedel. Och de har sina gamla huskurer och sånt som de kör med många. Men hur kan de då rösta för vaxpass om de inte själva har vaxat sig? Vill de inte få på saker? Det är nog alltså ungefär... Ja, jag vet inte, men det kan finnas en psykologisk förklaring och vi kommer ju återkomma mer till de psykologiska förklaringarna till vad som händer senare i veckan. Vi jobbar intensivt med vårt program om massformation som vi tror att vi tänker kalla, vadå? De trollbundna. Stay tuned. Förhoppningsvis så lyckas vi få ihop det till på onsdag en ny extra podd om det. Nu är det hög tid för riksdagstrasslet som du så fyndigt har kallat det, Ingrid. Ja, nu börjar det trassla ut sig något i alla fall, för att idag vid 13-14 tiden så valdes Magdalena Andersson för andra gången till Sveriges första kvinnliga statsminister. Och folk var uppe och talade emot och talade för. Men det mest bizarra av allting det är att den här Amineh Kakabaveh tydligen stod i typ en halvtimme och orerade om någon. Vi tog inte upp det sist för vi hann inte med det. Men redan förra gången så hade hon ju ett krav för att hon skulle rösta på Magda. Nämligen att de här kurdiska XXX, det heter de inte, men jag kommer inte ihåg vad de heter. YPK eller något sådär. YPG?
Ja, kanske det. Mm. Att den socialdemokratiska regeringen skulle inleda någon slags samarbete. Men så kollar jag med frågan och sa, ja, men notera skrivningen. Vi ska se över detta. Och det betyder liksom bla bla. Ja, ja, det är liksom, okej, vi lovar. Men sen begraver man det i någon utredning. Och så hon var så bra, enligt Lena Melin, Amineh Kakabaveh. Det var så känslofyllt, hennes tal, och det var jättebra. Jag har inte sett det, så jag kan inte bedöma det. Nej, men jag kände cringe när jag såg Viktor Bartkron på Twitter, att han skrev att oj, hur länge ska hon prata? Hinner man gå hem och vila en stund ungefär? Eller så där, liksom att, Men nu visar det sig att nu har hon liksom fått ännu tydligare löften. Så sossarna har ju köpt henne. Och jag har sett flera debattörer nu som har sagt att, alltså ursäkta mig, ska en svensk statsminister väljas på att lova att samarbeta med kurder i Kurdistan? Alltså det är helt, helt galet, Maria. Ja, vi måste ha nya majoriteter i riksdagen. Det är det enda liksom, som finns nu i sikte. Och det sa ju alla, fick ju inför omröstningen så gick ju alla partiledarna upp och höll ett litet anförande om en sån här röstförklaring då. De berättar om de tänker rösta ja eller nej eller sådär och hur de resonerar. Och då sa Ulf Kristersson ungefär att jaja, lycka till Magda på att liksom styra upp någonting här på 10 månader, men sen blir det andra bullar ungefär, fast med mesiga Kristersson-formledningar då, va? Men det var det han menade. Ja. Ja, men apropå Viktor Bartkron, vad säger han om den uppkomna situationen då? Nu är det ett rent sossestyre. Ja, det kommer jag att... Det blir väl konselj imorgon och sen så blir det regeringsförklaring och ministerlista. Och fåglarna säger att hon håller fortfarande väldigt tyst om vilka minister hon ska utse. Det har inte slunkit ut någonstans. Men Viktor Bartkron, han skriver mycket spot on att nu cirkulerar alla runt Socialdemokraterna igen. Alltså så som det var förr i världen när sossarna hade 45-50% och alla andra bara snurrade som satelliter runt denna sol. Och nu är vi tillbaka dit. Det är 15 år som vi hade en enpartiregering i Sverige. Sen har det varit borgerlig koalition och så har det varit rödgrön röra. Men nu... Så skriver han då så här att under många år gjorde Socialdemokraterna allt för att visa att de minsann förstått att tiderna förändrades så att de behövde bete sig som ett vanligt parti. Ett sådant som betraktade andra partier som jämlikar och inte som gupp i vägbanan. Men nu är de ju tillbaka liksom. Nu är det de som styr. Oppositionen är emot och de rödgröna är för i lite olika grad liksom. Och du och jag konstaterade precis som, jag tror det var Johan Westerholm, att hon är, att Magdalena Andersson är något av en kvinnlig Göran Persson. Alltså hon har samma, hon är rak, hon är tydlig, hon sitter inte och svamlar. Det är ingen Löfven, alltså hon har inte 1% Löfven i sig. Hon är mycket tydlig och hon är ju också fostrad av Göran Persson och hela partiet naturligtvis. Men det var ju under hans statsministerstyre som hon först blev tjänsteman och sen fick liksom politiska roller. Och det bekymrar mig lite. För att Göran Persson var ju den sista hyggliga socialdemokratiska statsministern vi hade. Han var ju riktigt bra till en början och sen blev han lite mindre bra. Men han var ju ändå, man får ju ändå ge honom en 4. Ja, han var en realpolitiker. Och en pragmatiker som liksom, men alltså då kan vi lika gärna redovisa den här fullständigt hemska Centiummätningen som Nyheter Idag presenterade i helgen, för att där ser vi ju till vår stora förskräckelse och förvåning att sossarna tar ett jättekliv framåt med 4,4 procentenheter medan SD backar med 3,3, Moderaterna med 2,8. Och det är apropå detta som Göran Westerholm säger till Nyheter Idag, att det här är en Magdalena-effekt. Man ser längtan tillbaka till Göran Perssons ledarskap. Och jag tror det finns många som ser, precis som du säger, som ser en Göran Persson i Magdalena Andersson. Hon är ju också precis som han var
innan han blev statsminister och före detta finansminister då, och folk kopplar det till Jan Närstående som säger att ja, men hon är utbildad på Harvard är det väl och vad det är, och hon är ju, hon kan ju det här med ekonomi och hon kan ju hålla i pengarna ordentligt och vara lite fast sådär. Det har hon ju inte gjort under 7 år som finansminister. Pengarna har ju, men det, nu ska jag komma till det som oroar mig. Det är ju att nu under dessa 10 månader så jag vet inte hur mycket de kommer hinna göra, men vi kommer ganska snart att se vilka frågor som Miljöpartiet blockerade alternativt drev igenom. För nu behöver de inte ta hänsyn till Miljöpartiet som regeringskollega. Alltså nu pratar vi beslut som fattas av regeringen, inte så att man måste gå till riksdagen med. Och om det då visar sig att nu fixar de cementakrisen på något sätt, nu blir det ordning med kärnavfallslagringen och en massa andra saker som Miljöpartiet, som vi vet eller tror att det är Miljöpartiet som har drivit så hårt. Tänk om nu hon löser allt det. Och då säger folk, aha, det var alltså som folk sa, det var Miljöpartiet som strulade till. Ja, men se, sossarna är ju riktigt bra när de så får sitta ensamma. Det gör att jag får lite ont i magen. För jag vill nog inte ha 4 år sossestyre till. Nej. Vad som talar emot det är vissa socialdemokratiska företrädare som inte är så populära bland folk och fä. Vi får ju se nu hur Magdalena Andersson stuvar om i sitt ministerkabinett. Men en som jag tror att hon svårligen kan peta, det är Anders Ygeman. Han är ju någon slags... Varför skulle hon inte peta? Varför skulle hon inte kunna peta honom? Han är ju någon slags komiko. Ja, men han har ju redan fått silkesnöret en gång efter den här skandalen när han inte hittade ett rum och informera Löfven. Just det. På sportstyrelseskandalen. Ja, men han har stått sig tillbaka. Nej, och han syns ju nästan aldrig. Han hörs inte. Jag tror han ryker, Maria. Han som gick ut gymnasiet med 2,7 i snitt eller vad det var. Och han är ju, alltså han är ju inte någon Einstein. Det kan vi ju slå fast. Och så här uppför sig när han lajvar en vanlig människa. Och detta kom ut idag. Och han sitter alltså, vad vi förstår, han presenterar sig inte som minister utan som Socialdemokraternas ordförande i Stockholm. Men enligt folk på Twitter så sitter han på regeringskansliet och ringer detta samtal. Och det är ju lite märkligt. Ja, hela allt är märkligt. Men vi kollar. Hej David, Anders Ygeman här, ordförande för Socialdemokraterna i Stockholm. Hejsan, hur är det? Jag ringer bara för att tacka dig för ditt bidrag till kampfonden och valrörelsen. Tack själv. Nej, jag vet. Det blev väldigt trevligt fredagsöverraskning. Ja. Har du några bra fredagsplaner annars? Ja, verkligen. Kolla direkt. Vad härligt. Men ditt bidrag är jätteviktigt för att vi ska kunna bedriva valrörelse och för att vi ska kunna möta den här blåbruna pakten ni ser framför oss. Ja, men absolut. Ja. Ja, men återigen, jättetack för ditt bidrag. Ja, tack. Tack så mycket. Hej. Ja, detsamma. Trevlig helg. Hej. Alltså han pratar till den här David som ett barn. Ja, han har fredagsplaner. Och då får jag säga det, att den här David som verkar vara en svensk, han säger, jag ska berätta till min fru. Alltså nu, det är andra gången jag liksom slår på stora trummar för detta. Ni får inte säga, det heter berätta för. Prata till, informera någon och... Men det heter berätta för. Snälla, snälla. Ja, snälla, gör inte att Ingrid får hjärtklappning och högt blodtryck utan hjälp henne genom att säga berätta för och inte berätta till. Det är liksom lite av en blattifiering av svenska språket, tänker vi. Nej, men alltså det här är så smärtsamt för att han ska då som sagt låtsas vara en mensch. Men det ser ut som en android, alltså en människorobot som försöker härma mänskligt beteende. Det är ungefär som, ni vet, Annie Lööfs hemska YouTube-klipp. När hon äter morot och det är hon, jag äter morot varje dag. Det är liksom, det är som en robot som härmar en människa. Och det är så otroligt kusligt. Och grejen med det här är ju som sagt var att
Nu ska vi säga att det är inget olagligt med det. Så man kan ju kanske ifrågasätta det lämpliga som då Hanif Bali påtalar i en tweet. Att man kan förledas i hur oerhört cringe, alltså pinsamt, detta samtal är. Och fokusera på att håna Ygeman. Men då glömmer vi att killen sitter alltid på regeringskansliet med en regeringstelefon och raggar ekonomiska donationer till sitt parti. Och jag... Som sagt, det är nog inget, finns inget förbud mot det, men man kanske kan ifrågasätta det lämpliga i det. Ja, nu tror jag inte att det går ut av hans arbete, för att jag tror att de flesta ministrar, åtminstone de av Ygemans kaliber, de är som i den här brittiska serien Yes Minister och Yes Prime Minister. Mm. Alltså, politikern sitter bara där för att lyssna på tjänstemän, och så är det tjänstemän som fattar alla beslut, och så tror jag det är definitivt på Ygemans departement. Så det är väl inte så att han inte kan sköta sitt vanliga arbete genom att sitta och ringa och låtsas vara en vanlig människa. Men det, som sagt, det ger en bild av, ska sossarna nu återigen bli det där maktfullkomliga partiet som betraktar liksom makten som sin? Ja, bli och bli, det har de väl varit hela tiden. Men som du sa så har ju MP lagt, heter det hemsko? Inte hemsko, nej, hemsko. På deras, alltså håll tillbaks, de gjort att de inte i full frihet kan agera hur de vill. Nu, det kusliga är ju som du påtalade för en stund sedan, att nu är de ju fria att göra upp med lite vem som helst i riksdagen, faktiskt. Mm. De kommer ju inte kunna göra upp någonting med SD, det tror jag inte, därför det är liksom deras egen retorik har blockerat den men vägen. De kommer att försöka med Moderaterna och Kristdemokraterna, men Kristersson verkar inte så sugen på det. Han har ju gett flera liksom att jaja, om de fullständigt ändrar sin politik då kan de komma och så kan vi göra upp. Men om de ska fortsätta med den politik de har fört nu så finns det inget att ens förhandla om. Men jag tror att, och sen, då är vi här. Du sa till mig innan när vi pratade att problemet med Kristersson det är att han har ingen karisma överhuvudtaget. Det är som att titta på målarfärg som torkar på en vägg. Mm. Ja, tyvärr alltså. Och det man kan ju då... anför att det borde inte spela någon roll, det är politiken som är det viktiga, men tyvärr gör det. Folk, även svenskar, röstar på personer. Ja. Och Magdalena Andersson vinner över Ulf Kristersson i utstrålning. Man kan tycka att hon verkar dryg och att hon har, du vet, liksom lite arrogant framtoning, men hon går igenom rutan, hon utstrålar någonting. Alltså, ja. Och det, Kristersson, det är som du säger, det är tapet. Liksom. Det är bara ingenting. Och han vill uppenbarligen inte ta makten, vilket Jan-Olof Sandgren konstaterar också i Det goda samhället. Av, jag vet inte av vilken anledning verkar han så ointresserad, tror du? Nej, men alltså det är väl det att han, som Sandgren skrev, att han var ju djupt involverad i Reinfeldt-epokens förfall. Så han, och det har de ju aldrig tagit avstånd ifrån. De har inte tagit avstånd från varken politiken eller Reinfeldt som person. Jag vet inte, han skriver på slutet så här: kan det vara så att Kristersson drabbats av Reinfeldt-syndromet och helst vill slippa regera? Och att han delar den diagnosen med inflytelserika moderater ur den gamla stammen. Med tanke på vilka problem Sverige står inför är det kanske tryggast att vara kvar i opposition. Alltså att när Sverige går under så ska det inte vara Kristerssons fel. Då sätter vi makten. Nej. Men alltså, hallå, är du inte politiker för att du vill förhindra att Sverige går under? Men det, jag vet inte, de har kanske gjort en analys att det går inte. Alltså nu vägrar vi ju tro så, men vi måste ju ändå ha med i beräkningen att det sitter ju folk som har räknat och tittat på detta, och det skulle ju kunna vara så, även om jag inte tror att det är helt rimligt, men det skulle kunna vara så att de har räknat med att hela alltet på något sätt brakar samman, alltså att skatterna räcker inte till längre, det kommer att bli upplopp, det kommer att bli liksom kalabalik, och då är det kanske bättre att vara den som är i opposition för att sen kunna komma in och röja upp efter det. Mm.
Visst, det kan mycket väl vara så att det har gjorts sådana beräkningar. Låt oss hoppas det, att det är det och ingenting annat. Ja, precis. Snabbt bara Ingrid, att Valmyndigheten slår larm om personalbrist och till och med slår lite flaggar för att det kanske inte blir något val nästa år. Alltså när jag såg den här rubriken så blev jag helt kallsvettig, därför att det är ju många som under ett års tid ungefär har sagt att ja, men sossarna kommer att ställa in valet. Ni kommer att se det, det blir covid eller det blir någonting annat liksom, för att de är rädda för att förlora. Och, men då var ju det med Löfven som statsminister och partiledare. Det är ju möjligt att de, alltså kommer det här fortsätta med det här ökade stödet för Magda, vilket jag verkligen inte hoppas, då kanske de inte alls behöver bekymra sig om det. Men alltså Valmyndigheten säger nu att de har så dålig personalsituation. Alltså de har liksom typ två personer som kan de viktigaste grejerna med hur man ser till att ett val går korrekt till. Det verkar ju helt sinnessjukt. Och så hade de begärt mer pengar och så fick de inte det. Vad jag förstår, varken i sossarnas budget som föll eller i den blågula som gick igenom. Så det är liksom inte, det är inte sossarna som har skickat ut det här, tror jag i alla fall. Och de ville ha då 10 miljoner eller någonting, det är ju kaffepengar. Men de säger alltså rakt ut att att det är alltså, det skulle kunna, det finns en risk att valet inte kan genomföras. Idag har Valmyndigheten bara en anställd matematisk statistiker vars ansvar är att säkerställa att valresultatet är korrekt. Bara två medarbetare har kompetens att producera röstkort och röstlängder. Det sistnämnda är förteckningar över personer som har rätt att rösta. Åh, jössekors alltså. Ja, men vi får väl hoppas att någon vettig person tar tag i detta. Som du var inne på, är det så att sossarnas röstetal börjar stabilisera sig eller till och med gå upp, och så kan du, så gissar jag att då kommer de att skyndsamt ställa detta till rätta. Ja. Men även oppositionen har väl liksom någonting att, alltså, ut av att det åtminstone blir ett val, tänker jag. Det utgiftsområde där Valmyndigheten ingår vill MKD-SD dra ner med 30 miljoner kronor. Men det är ännu inte bestämt hur mycket pengar förvaltningsmyndigheten i fråga får, står det i den här texten. Det är lite rörigt, men uppenbart. Det här är ju bananrepubliksnivå. Yeah. Det här är ju... Vi har inte personal så det räcker, så det blir inget val. Ja, vi kommer hålla ögonen på detta och försöka rota lite i vad det egentligen beror på. Ja, det får vi göra till på fredag, Ingrid, för det är ju helt, det är ju nästan som man undrar om det är sant alltså. Ja. Ska vi då ta oss an Vi såg det komma gänget? Det ska vi göra. Detta är alltså Sverigedemokraternas nya slogan, Vi såg det komma. Och det är ganska kul, som du sa inledningsvis, att man har valt så här lite att vara lite fräck liksom, och ge Löfven en implicit känga. Och det är också en väldigt bra talepunkt att återkomma till, vilket ju Åkesson gjorde i sitt tal. Upprepade det här flera gånger, för att vi såg det komma. Och alla vi på dissidentsidan känner ju så. Vi såg ju det komma för hur länge sedan som helst. Så att, ja. Och det var ju därför. Men det blev då kallade rasist, nazist, fascister. Det skulle vara bättre att sitta och bara skrika rasist till alla och sen säga: "Och såg du inte komma?" Nej, och det var ju det som var så extremt provocerande med den här intervjun med Löfven. Där han sa att nu har vi fått en situation där den typen av brottslighet, alltså sånt fylledråp och sånt, har blivit färre. Men istället en annan typ av kriminalitet som man kanske har haft utomlands tidigare. Och man kan säga att vi såg det inte riktigt komma, sa han då. Och då kände nog alla på vår, som har vår politiska uppfattning och som kanske i många har stridit både partipolitiskt i diskussioner med sina egna tankar och så vidare, att man ville bara skrika rakt ut: du kan inte komma efter att ha suttit vid makten i 6 år eller vad det var vid det, i det läget, och säga vi såg det inte komma.
Jag menar, visst, du sitter där på Sagerska palatset och på Harpsund och så. Men hallå, du har hur mycket personal anställd som helst som det är meningen ska informera dig om vad som kommer och vad som händer. Och precis, Inger, och det är ju det är lite den här gamla devisen, you had one job. Alltså som politiker och framförallt som statsminister så har du bara ett jobb, och det är att du ska försöka förutse vad som komma skall. Yeah. Du ska försöka göra en analys av vad blir utfallet av olika politiska beslut. Så att då säga vi såg det inte komma, det är ju egentligen att idiotförklara eller alltså omyndigförklara, vad heter det, inkompetensförklara sig själv. Faktiskt. Absolut. Men då ska vi börja se klippet med Jimmy. Du har plockat ihop lite best of. Det har jag gjort. Här kommer lite best av Jimmy Åkesson från Sverigedemokraternas landsdagar. Samtidigt, om man lyssnar på regeringen så har ju ändå allting ändå bara blivit bättre, även för pensionärerna. De har aldrig haft det så bra som nu. Och då tänker jag så här, Stefan Löfven och Magdalena Andersson, att ni säger det till alla pensionärer i Sverige idag som knappt klarar av att betala hyran. Säg det till de som inte kan betala den hutlösa elräkningen. Säg det till de pensionärer i Sverige som tvingas spara in på det allra mest nödvändiga, som inte har råd att hämta ut sina mediciner, som inte har råd att köpa julklappar nu till barnbarnen. Och förklara också för dem, och gärna också för oss, varför det alltid finns pengar att satsa. Miljard efter miljard efter miljard på generösa bidragssystem, migrationsexperiment, bistånd till andra länder och mängder av andra saker, medan Sveriges pensionärer alltid får nöja sig med småsmulor. Förklara det för dem som har byggt upp det här landet. Att hur mycket ni än försöker lura i oss att det är ni socialdemokraterna som bygger landet, så vet vi att det är precis tvärtom. Ni bygger ingenting. Ni bara raserar och förstör det som andra har byggt upp. Tyvärr får man väl säga att de är väldigt bra på det. Låt oss ändå bara för sakens skull vara väldigt tydliga. Sveriges pensionärer, det är inte en budgetpost vilken som helst. Det är ingen budgetregulator. Det är inte en liten markör i marginalen som kan reduceras eller som kan strykas. Sveriges pensionärer ska behandlas med respekt och med den respekt de förtjänar. Vi Sverigedemokrater, vi kommer att skära ner på den här miljardrullningen till andra länders medborgare, för att istället satsa på vårt eget land och våra egna medborgare. Och vi har banne mig inga problem att stå för den prioriteringen. Men hur ser vår vision ut? Vår vision för Sverige. När vi nu får möjlighet att styra skutan, var ska vi styra den? Jag menar att vi behöver återupprätta de värden som gjorde Sverige så bra. Vi ska inte tillbaka till något gammalt, till något folkhem som det såg ut på 50-60-talet. Det är inte det vi säger, det har aldrig varit det vi säger. Men vi ska ta fasta på det som gjorde Sverige till ett av världens allra bästa länder. Det är det vi ska göra. Ett tryggt land, ett rättvist land, ett hoppfullt land. Ett samhälle där vi kände framtidstro. Vi kände hopp. Vi kände gemenskap. Sammanhållningen var god. Vi var ett föredöme för andra länder, inte ett skräckexempel som vi är idag. För det första måste vi börja återuppbygga ett tryggt Sverige. Vi vill att staten tar sitt allra främsta uppdrag på allvar. Det handlar om att göra det som bara staten kan och ska göra. Nämligen se till att medborgarna skyddas från brott och från farliga individer, och att vi medborgare kan leva i trygghet. Vi har fått nog av kriminalitet, vi har fått nog av våld, vi har fått nog av otrygghet i Sverige idag. Det normala, det ska inte vara att gå runt och oroa sig och vara otrygg. Det normala ska vara att inte oroa sig, att känna sig trygg.
Sverigevänner. Vårt land, Sverige, behöver inte mer av den här gamla, unkna politiken som har ställt till så mycket av problem. Vi behöver inte fler verklighetsfrånvända politiker som varje dag de vaknar är beredda att sälja ut sina värderingar för att få behålla makten. Vi behöver inte fler tondöva vänsterliberaler som, hur bedrövligt deras politiska experiment än faller ut, aldrig tar ansvar för vad de har ställt till med för Sverige. Det får vara slut med detta nu. Om 10 månader, då ska Socialdemokraterna ut ur Rosenbad. Vart och ett i den brokiga skara partier som utgör det här så kallade regeringsunderlaget ska linka iväg med svansen mellan benen. Väskorna ska packas, papper ska strimlas, bokhyllorna ska rensas ur, skrivborden ska tömmas, för nu är klockan slagen. Vi är redo att inleda valrörelsen, Sverigevänner, och det är dags för ett nytt politiskt styre. Ett styre som ser problemen komma innan det är för sent. Tack så hemskt mycket för att ni har orkat lyssna på detta. Ja, jättebra på slutet där. Ja. Man ser hur han... Oh, han kan inte vänta tills han får flytta in någonstans på Rosenbad alltså, och se dem strimla sina papper och tömma sina kartonger. Papper ska strimlas, bokhyllor ska tömmas. Ja, det är helt rätt, Jimmy. Ja, men det är kul att se honom, att han har fått energin tillbaks. Det har ju varit under en tid nu som vi ändå har tyckt att Åkesson har spottat upp sig. Ja, han var ju rätt så liksom, jag ska inte säga besegrad, men förstår du vad jag menar? Nej, men håglös. Ja. Så det framstod som ganska håglös, men nu som sagt, det är klart, det här med budgeten gjorde ju att de fick väldigt mycket extra energi, och ja, det är jätteviktigt. Alltså nu gäller det ju här, ja, det gäller ju att hålla i detta, den här segerkänslan, och förhoppningsvis att sossarna tappar 4,4 igen i nästa mätning. Men vi får nog räkna med att den här Magda-effekten kan vara ett tag. Ja, ja, men sen när alla explosioner och skjutningar fortsätter och du vet allt det här, så kommer det förhoppningsvis att plana upp igen. Ja, för att även om hon kan fixa lite med det här med kärnavfall och cementa och så kan hon inte lösa. Hon ska ju vända på varenda sten, och det kommer att ta sin modiga tid. Det är ingenting som kommer att hända inom 10 månader. Och det är ändå det som berör folk allra, allra mest. Mm. Jag tycker att det är jättebra att Jimmy Åkesson fokuserar så mycket på pensionärerna och deras situation, och som om det var han själv eller om de var båda. Du såg ju Agenda igår med honom och Nooshi Dadgostar, alltså de satt inte tillsammans utan och där kunde man ju konstatera att egentligen, då sa väl Åkesson typ att egentligen borde Vänsterpartiet rösta på vår budget, för vi ger mycket mer till pensionärerna. Och Dadgostar har väl mer eller mindre sagt något riktigt liknande, eller hon har åtminstone konstaterat att hon gillar den biten i den borgerliga budgeten. Men en grej, Ingrid, som är rent ut sagt skitjobbigt tycker jag, det är det här med biståndet. Yeah. Han berör ju det lite här, att vi kan ju inte ge 60 miljarder i bistånd när landet håller på att gå upp i atomer. Och i den här budgeten, den blågula budgeten, så ligger biståndet ändå orört. Och vems fel är det? Det är tyvärr Ebba Buschs fel. Nu tror jag inte att det är hennes personliga fel, utan jag tror att det finns så starka krafter inom Kristdemokraterna. Du kallade dem i förbundet som jag pratade för kamikaze-kristna. Ja, för att de störtar mot sin egen död för att visa hur tappra de är, eller hur? Oh, men vi måste, bistånd är jätteviktigt och vi visar att vi är ett humant och kristet parti. Men charity begins at home. Ja. Du måste ta hand om dina egna först innan du börjar dela ut pengar. Så ska vi bara inte tala om hur förfelat biståndet är från början till slut. Det går bara till skurkstater och till liksom konstiga diktatorer som stoppar pengarna i sina egna fickor. Det finns, vad jag vet, inte ett enda exempel på ett lyckat biståndsprojekt. Det är pengar rakt i
fickorna på de mest korrupta människorna i världen. Vi kunde ju se nu när Afghanistan föll så att säga då, hur de här afghanska krigsherrarna levde med alltså inredningar, guld och diamanter typ och så vidare. Det är biståndspengar. Mm. Det är USA och andra västländer som har försökt muta de här krigsherrarna till att hålla sig lugna då under en period. Och det går ju inte. Men de här, det som jag gör att min hjärna nästan exploderar med de här kamikaze-kristna, det är att jag tror att det är ett sånt enormt tankefel som de gör. De tänker så här att biståndet är en slags missionsverksamhet by proxy. Ja. Att vi kristna, vi är ju skyldiga att missionera och vi ska hjälpa andra människor och så vidare. Ja, det ska vi göra. Men vi gör inte det genom att stödja korruption och galna krigsherrar. Nej. Om du som kristen vill missionera så föreslår jag att du gör det rent handgripligen då. Åker ner till Afrika och bygger skolor och hjälper folk där till exempel. Ja, som alla de svenskar som åkte ner på 1900-talet och från slutet av 1800-talet tror jag. Med risk för sina egna liv, med knappt några korvören på fickan och fick tigga ihop pengarna när de väl var på plats. Och ändå lyckades att bygga skolor och kapell och frälsa en förfärlig massa människor. Nej, som tur är, annars hade ju hela Afrika varit muslimskt. Ja, naturligtvis. Så att, vilket... och jag menar, svenskarna var ju extremt, jag tror vi är det mest missionerande landet i världen. Eller vi var det. Men nu är det ju liksom förlegat och så ska man inte göra. Nej, men vill... alltså, det finns också många kristna som liksom på något sätt tycker att det är lite att vi ska inte pracka vår religion på andra. Men om man är kristen så vill man ju att andra ska uppleva den glädjen i att ha liksom förstått den sanna guden. Så det är också ett konstigt resonemang. Alltså själva ordet mission betyder väl att man upplyser om att hej, Jesus finns och sådär. Men vad jag kan begripa så brukar det väl inte, eller jag tycker åtminstone inte att man ska, som kristen ska villkora hjälpverksamhet med att alla måste konvertera till kristendomen. Utan det, som kristen så ska du hjälpa alla människor. Absolut, och... men som grädde på moset så kommer de, när de ser hur fint det här fungerar och hur trevligt det är med Gud och Jesus, så kommer de. Alltså, liksom kristna afrikaner är jättekristna. Ja, det är jag karismatiska kristna. Det är jag fullt medveten om. Och grejen är ju, Ingrid, att det är ju det som är skönt med att vara kristna, att vi kan förlita oss på att vår tro går att sälja in så att säga utan tvång, därför vi har en hel del ganska bra argument och ett trevligt budskap till skillnad från islam som inte är lika lätt att ta till sig och som också har spridits runt jorden med svärdet och med tvång och tvångskonverteringar och avrättningar och vad du vill. Men i en färsk artikel, ska jag bara säga, i tidningen Bulletin så får Jimmy Åkesson faktiskt frågan om det här med biståndet. Kan du gå tillbaka till dina väljare med en budget där man fortsätter ha bistånd på närmare 60 miljarder kronor? Och då säger Jimmy, jag tycker att det är orimligt att sätta ett procentmål på det sättet man nu gör. Man borde åtminstone frysa biståndet. Det borde alla gå med på. Det är fullständigt orimligt att vi ska lägga nästan 60 miljarder på utländskt bistånd när det ser ut som det gör i Sverige. Både vi och Moderaterna vill skära rejält i biståndet. Det är klart att en sån förhandling var kanske tuff att ta nu när man hade ett par veckor på sig. Men på sikt ser jag det som helt nödvändig del av allt som ska finansieras. Men han konstaterar också att det kan bli problem att få med sig Kristdemokraterna på den båten. Ja, och jag tror inte det är Ebba. Jag tror att hon har fortfarande så många märkliga krafter inom sitt parti. Och att det är liksom, nej, där går gränsen. Det är det absolut viktigaste för oss kristdemokrater. Det finns en grupp inom KD, rätt så röststark. Och jag kan inte förstå detta. Alltså, jag tycker det är helt bisarrt att landet håller på att falla samman. Pensionärerna svälter, får samla burkar, fryser, har inte råd att hämta ut sin medicin, som jag också säger, eller köpa julklappar till barnbarn. Och så ska vi skattebetalare ge bort 60 miljarder kronor om året. Rakt ner i fickorna på de mest korrupta. Det är verkligen okristligt
Ja, det är det. Och frågan är, och vi gillar ju Ebba, men frågan är hur många inom sitt, för det finns en del, det finns kamikaze-kristna inom KD, det är bara till att inse. Kan hon få bort dem och få in andra vettiga människor, kristna, eller man behöver inte vara kristen för att rösta på KD för den delen. Vettiga människor, vad tror du? Kan man göra någonting? Jag tänker på sådana här Adaktusson-typer, du vet, som gång efter annan har försökt fälla henne med olika... Han försvinner ju nu, eller han har väl försvunnit från partistyrelse, men däremot sitter han väl kvar till nästa val i riksdagen. Men, nej, men jag vet faktiskt inte, jag har inte så mycket kontakter just i KD-lägret, så att jag har inte så många fåglar. Om ni vet, om några fåglar där ute vill kvittra i våra öron, är ni välkomna att skriva mess eller mail och berätta för oss hur man resonerar inom Kristdemokraterna angående detta, för att varken Ingrid eller jag, det har nog framgått nu, tycker att det här är ett särskilt kristligt sätt att spendera pengar på. Så nej, kan man säga. Så kan man säga. Sen vill jag bara kort nämna att det var en väldigt vild debatt om återvandring. Jag tror vi nämnde det redan i fredags, att ungsvenskarna, och de gick upp och tog debatten rejält alltså. Ja. Men de fick ju se sig förlora då. Men det är ändå bra, det är båda gott att ungsvenskarna ligger närmare AFS när det gäller återvärningspolitiken. Och sen togs det ett väldigt bra beslut som var mot partistyrelsens vilja, men som röstades igenom av delegaterna, att man ska verka för att förbjuda kontantfria affärer. Då menade ju på det då att det är framförallt är det ju, ja, de riktar in sig mycket på liksom gamla människor som inte har Swish, som inte vill hålla på med dator, utan de vill gå och ta ut pengar och betala kontant. Och då är det ju, det är inte klokt liksom att en affär bara kan sätta upp en lapp kontantfritt. Jag kan inte, såvida man inte går storbankernas ärende, så förstår inte jag hur någon kan vara emot detta. För att det finns så många argument för att kontanter ska finnas kvar. Som, jag menar, vi behöver inte gå längre än att, jaha, vad händer när, och det händer ju med jämna mellanrum att Swish ligger nere, bankerna ligger nere, ditt kort funkar inte, vad ska man göra? Och det finns ett antal scenarier där kontanter kommer att vara det enda som fungerar. Och sen är det ju också en integritetsfråga. Du kanske inte vill att banken och vilka det nu är ska hålla reda på varenda inköp du gör. Nej, och framför allt är det ju så att detta är en del i globalisternas plan för det här med det totalitära världssamfundet, där de ska ha kontroll över oss. Och det, där, då måste kontanter bort. Därför att då kan vi ju springa omkring och lägga pengar på sånt som de inte har kontroll på. Och då kommer vi som vägrar infinna oss eller finna oss i det systemet, kommer vi få börja med byteshandel igen, Maria. Vi får gå ner och ställa oss på GA Torg i Helsingborg och kolla om det är någon som har morötter när vi har potatis typ. Jag tror ju det. Jag har ju själv bestämt mig nu för att flytta till en liten by i nordvästra Skåne. Jag tror att det är där framtiden ligger för oss som tänker som vi. Att vi bildar communities, vi flyttar till mindre samhällen där man lätt får kontakt med varandra. Och där de flesta tycker ungefär som man själv gör. Och då kan man till exempel, ja men vad bra, du har en tv där som jag skulle behöva. Ja men du, jag har den här soffan, ska vi byta? Alltså att man liksom börjar göra tjänster för varandra och byta varor. Ja, vi får väl se. Det är ju det att Sverige är så moderna. Det är världens modernaste land. I många länder är ju detta helt... liksom accepterat och helt ett jättenormalt sätt att agera, att man byter saker hela tiden. Men det anses väl vara liksom, du vet, 1800-tal och mossigt, och men det behöver inte alls. Man ju ha kontakt med folk. Just det. Du, nu kommer vi till vår lilla avdelning som vi kallar för Sprutnytt, och där säger vi hej då till er som tittar på YouTube i efterhand. Gå in på ingridmaria.se för att se Sprutnytt. Nu är det hög tid, Ingrid, att knyta ihop säcken. Helt klart. Ja, och det gör vi med uppmaningen att, vadå? Om ni vill stötta oss, för att ni vet ju det, att om vi ska kunna fortsätta med vårt Sverigeredande opinionsbildande arbete, så kräver det att ni cashar in lite då och då. Alltså, som sagt,
Jag brukar inte säga stora och små bidrag, vi är lika glada för alla. Men tänk om fler, alltså det är ändå en liten skara av alla de tusentals, upp mot 10-12 tusen som lyssnar och tittar. Så är det kanske liksom ett par hundra namn som hela tiden återkommer. Tänk om fler av er skulle skicka in bara en 10 eller en 20. Boom skulle det bara säga. Då går ni in på ingridomaria.se. Och så kan ni välja Swish, Bankgiro, Donorboxen eller Medialink-knappen. Och nu har Helene som har gjort om vår hemsida, har gjort det så stort och fint. Och det är liksom, tack Helene, we love you. Ja, det gör vi. Cyberkramar till fantastiska Helene. Och det jag skulle säga var att just Donorboxen, där kan man ju bli månadsgivare. Det kan man bli på Medialink också förvisso. Och jag vet, du och jag har tagit upp det vid något annat tillfälle, att våra favoriter, du vet, Molinö, Mission Polly och sådär, att man har tänkt att ja, men de har så mycket tittare, ska vi skicka någon hundring till dem? Ja. Vad hjälper det? Ja, det hjälper ju. Det gör det ju. Om alla liksom pitchar in en hundring i månaden, så hade det gjort ju en enorm skillnad. Yeah. Så tänk inte så att jag gillar Ingrid och Maria, men det spelar ju ingen roll vad jag gör, för det gör det. Mm. Och det är ni månadsgivare, ni allihop har en mycket stor del i att vi fortfarande sitter här och tjatar i rutan. Så, att, så är det. Ja, så är det. Nu så säger vi tack och adjö för idag, och förhoppningsvis så kan vi få ihop ett hypnosprogram, ett förtrollningsprogram till på onsdag. Så då ses vi igen då, men fram till dess så önskar vi alla en trevlig måndag och säger Gud välsigne. Gud välsigne.